I fredags fick vi in en anmälan gällande en försvunnen person. Det visade sig att den personen har varit bortrövad. Utifrån den informationen vi fick så satte vi igång en process som vi brukar göra i de här ärendena. Vi har jobbat intensivt nu hela helgen i det här ärendet med primärt mål att rädda liv. Vilket vi har gjort. Målsägaren är omhändertagen under helgen. Säkrad. Utredningsdelen som har parallellt bedrivits utifrån vilka som har gjort det här har då tagit en ny fart efter att han har anträffats. För det är liksom primärt mål i början. En sitter anhållen idag, delaktig i det här. Och det är det jag kan säga just nu. Varsågod, jag säger så här att de är 30-årsåldern. Det, jag har inte de exakta uppgifterna. Kan du på något sätt beskriva vilken typ av åtgärder ni gör nu? Nej, nu är det ren brottsutredningsdel. Vi säkrar bevisning på olika ställen här i vårt område för att styrka brottet. Kan du säga någonting om vad målsägaren säger eventuellt? Jag kommer inte gå in någonting vad gäller FU på det sättet. För det pågår just nu. Ja, det är egentligen bara att vi med de medel vi kan så söker vi i de områden som kan vara aktuella för att finna målsägaren. Jag går inte heller in på de detaljerna hur vi gör det. Vad är det med målsägaren? Vad jag vet så mår han okej. Okay. Han är medtagen, men han är okej. Okay. Men inga fysiska skador? Inte vad jag vet. Vad hittar ni? Det kan jag heller inte gå in på. Utomhus eller inomhus? Utomhus. Kan du säga något om var i Skåne? Nej, det kan jag inte. Är det i hela Skåne? Det får vi får ni se sen. Vad är det för person som är anhållande då? Det kommer jag inte heller gå in på.